70-talslåda tar smålänning till toppen. Filip håller fortfarande på att genomgå sin förvandling då. Snart får ni se varför. Kommer ni ihåg när TV4-profilen Marcus Oscarsson dök upp i rutan första gången? Så här såg det ut. Spanien 54%, Grekland 58%. Nästan ofattbara siffror. Även vi i Sverige sticker ut, klart sämre än våra närmaste grannländer. Han har elektrisk personlighet men ändå ganska återhållsam stil där i början. Nu har det gått ett par år och Marcus har börjat ta ut svängarna rejält för sättet man kan förklara politik på. Här är ett potpurri. Står han och skäller här och stör grannarna, då är det en kommunal fråga. Men om han sticker ut ur trädgården och biter någon i baken, då är det polisen som ska komma, så då är det en riksdagsfråga. Där har vi vår första Pokémon, Magdalena Andersson Pokémon. Yes, fångad. Solglasögon Anders och solkräm när jag tänker på Kristdemokraterna. Så de helt enkelt smörjde in sig så här ganska ordentligt och gjorde sig redo. De gjorde sig redo igen, smörjde in sig ordentligt med sol. Man vill ju inte få malignt melanom och sådär. Men vad händer då, Anders? Vad säger Moderaterna redan samma eftermiddag? Och vill sig riktigt illa så blir de inte bara avskalade utan helt krossade av Stefan Löfven. Härligt tycker jag. Marcus Oscarsson älskvärd, han har notchat upp vad en politisk expert kan göra i tv. Och han är också, kan vi idag avslöja, enligt en hemlig undersökning som TV4 själva har gjort, vi har fått ta del av, så är han överlägset populärast av alla TV4-profiler. Större än Helenius, Per Lernström, René Nyberg. Han är populärast av alla. Han har också en Facebook-sida som är större och mer populär än Veronica Maggio och Håkan Hellströms. Detta är intressant, att en politisk expert kan bli så satans folklig. Och förklaringen är förstås att han har anammat i sin pedagogik en klassiker från 70-talet. Kommer ni ihåg Lattjo Lajban-lådan? Jag börjar först med en leopard, liksom bara för att hålla spänningen uppe. Karaffen! Jag har ju tagit med en grunk också. Snickling. Nu är det 1, 2, 3, 4 stycken djur. 3 stycken av de här djuren som hör ihop. Ett ska bort. Och nu tänkte jag be Magnus Eva att lista ut vilket djur det är som ska bort helt enkelt. Det ropar på dem. Magnus Eva! Hur lyfter du? Ja, härligt tycker jag att se. Brasse Benström. Nu då så ska vi se om även min Brasse, så att säga, Filip kan bemästra den här pedagogiken. Vi säger välkommen in Filip Hammarsson, Brasse Brännström. Ja, jag kan knappt titta på dig, det här är spännande. Jag vet inte vad i tanken jag ska göra. Tjena, tjena, eller så pratar det Magnus med, va? Jag kan inte röster. Prova, tjena. Tjena, tjena, ja, nej, det är Magnus då. Ja, det är det. Ja. Tjena, tjena. Ja, det du ska göra nu, du ska förklara med hjälp av den här Marcus Oscarssonska pedagogiken. Fan, vad jag kan bli helt sinnesskull. Ja, det är det. Stå stilla nu. Ja. Det är Nobelpriset i fysik, det offentliggjordes idag då en brittisk trio tog hem det de ser ut som de ska göra. Och det är omöjligt att förstå, som alltid, vad det här priset går ut på. I pressmeddelandet så står det så här, titta på dem, klassisk utseenden. Så här står det då. Normala fasövergångar är kända som när is blir till vatten. Men pristagarna har visat på andra fasövergångar som har en unik topologi. Ja, man förstår ju inte det. Filip, kan du förklara det här med Lattjo Lajban-lådan? Självklart! Okay. Kul! Ja. Energi! Och då ska jag lägga upp några grejer här, är det okej? Okay? Ja, verkligen. Ja. Och sen ska du bestämma vad som ska bort. Ja, ett ska bort. Jajamän. Du måste ju vara Magnus Härenstam här. Ja, lagom. Då ska du bestämma vad som ska bort. Jajamensan! Ja, du är uppstyrd här. Ja. Vi börjar med en brödskiva. Ja, en hel insats. Det låter mer som Magnus Härenstam. Ja, ja. Gå inte vilse i rösten nu. Sen en liten toalettrulle. Ja, mer vir i röst. Ja. Ja. Sen då, ännu mer bröd! Ja, okej, förstås. Ja, bra. Ja. Så, ja. Då lägger vi där. Där har vi det, ja. Han är igång nu. Och sen då? Du ska låta som Magnus. Ja, men, vad har vi sen då? Jag gör det. Och så ännu mer bröd! Du är jättebra, du är helt ja, men då måste du säga någonting. Ja, då jag ser det. Ja, men, fan, vad Magnus då? Jag ser sen det. Sista tror du jag har bakom ryggen. Är det helt omöjligt att gissa? Vad har jag bakom ryggen? Helt omöjligt att gissa. En dinosaurie i plast. Nej, jag har en kopp. Oj, en kopp. Ja, jag ser. Fyra saker där. Då har vi alltså en kopp, brödskiva och toalettrulle. Alltså. Vad ska bort? Oh, det är svårt. Jag gissar på koppen för det är den som är hård. Fel. Okay, jag gjorde. Fel. Okej, okay, bra. Nej, det är inte bort. Då gissar jag på att det är toarullen. Allt annat har med frukost att göra. Fel! Vad ska bort då? Så här är det, vad det här jag orkar knappt. Det handlar om Nobelpriset i fysik. Ja. Det som ska bort är brödskivan med 2 hål! Oj, varför då då? Så här är det, säger jag då, övergå till mig själv. Ja. Nobelpriset i fysik går ut på att olika atomsmetar, de består av olika mängder av hål. Aha. Och 2 atomsmetar med samma mängd hål kan då jobba tillsammans med varandra. Ja. Och där har vi alltså 1 hål i varje, så att säga. Ja, och här har du då 1 hål där,
ett hål där och ett hål där. Så de här tre atomsmetarna kan arbeta tillsammans och då kan man jobba enklare i labbet. Typ. Ja. Är det förklaringen? Ja. Brasse Brännström! Ja!